Ja. Again. Move! Jag måste se det här snabbt. Han kommer fram efter att han slår ner honom. I can destroy him, Emmer. Jag ska bara se när han slår ner honom. Like your cellmate! Singing pipes. Ja, ah, nu kommer han tror jag. Mm. Vad är det? Snacka om ont. Jo, han tar ju allt han kan va. Jag flög med fan in i kanten där va. Oh, yeah. Alltså fatta vilket jävla smäll alltså. Jo. Han har fått världens huvudvärk sen. Huvudvärk, han lär på världens jävla hjärnskakning. Dr. Wade is wrong! Detta börjar bli sekt nu när de gör så här. Om man inte kan springa typ. Mm. Ja, det var ingenting där. Ja, det är alltid någonting här. Har de öppnat en ny dörr? Men, bort! Det är öppet här nu. Var sprang du? Här, in här. Wait. Värsta... Focus! Here he toyed with us. We were nothing but experiments to him. Concentrate! You are stronger than this! No! Undra vad de sysslar med? Ser jag inte. De jävla nålarna som är i armarna då? Show me how special you are! Alltså de nålarna som hänger i taket. Ja, jag ser dem. Det här är du! Är det jag nu? P2. Ja, det är det. Ja, jag får åka ut för en massa nålar och grejer såhär. Detta vill jag se vad... Nej, jaha, de kör om minnet nu. Vad är det den sätter på? Någon jävla hjälm på huvudet. Säkert någon... Focus! Jag skulle veta handlingen spelet är. Jag har inte riktigt följt den. Jag har bara spelat som den. Ja. Jag har ingen aning vad de... Mehehe. Ja, ah, då ska vi ut härifrån igen då. Prototype. Ja, ah, här fanns en väg ut. Ja, ah, det var där vi kom ju. Ja, ah, det var det. Hittade en väg? Gick det gå upp där? Ja. Gick det gå upp där vägen du gick? Nej, det var ingenting där. Det var bara en dörr som inte gick igen någonting med. Jag ser säkert tillbaka nu, som du ser där. Ja, vi ska in i den andra dörren där borta nu. Va? Ja. Ser du inte ljuset? Ser inget ljus. Där. Ser du inget ljus runt den dörren? Don't disappoint me. Don't be like him. Min skärm är väldigt röd. This is the room that made me a killer. Killer. Yes. Focus. Det är nog jag det där. Han kan typ hålla på med typ krafter. That's much better. Better than I hoped. Om du, jag vet inte om du såg det. Kolla här nu. Det är jag, Peter. You are stronger than this. Kolla här nu, han tar död på den jävla gubben. You can destroy on the molecular level. I know you can.
Don't disappoint me! Don't be like him! Pick up a date. Yes! Focus! Varför har den ungen massa jävla störda krafter som inte ens jag har när det är jag? Han gjorde ingenting. Jo, gubben dog ju. Vilken gubbe? Han? Oh, jag har så inte ens han. Ser du inte han där nu? Nu ska jag se. Nu ska jag kolla. Don't be like him! Och så pekar han på det. Yes, undrar vad han tänker. That's much better. Den har jag hört. Snälla någon, jag orkar inte med mer såna här. Äntligen. Mm. Nu ska vi in någonstans. Tack för det. Kan du viska ner där? Vi ska nog in i det rummet. Den lyser lite vitt där. Yes. We must put the past in its place. Kolla himlen är helt back from reaching mother. Brinner typ. Oj. Fan ska jag göra nu? Wow. Wow. Han var liten. Fan är med han. Snyggt upp den här halsen. Jag vet, ska vi skjuta på honom? Jag har ingen aning, mina skott bara studsar på honom. Ja. Vi ska skjuta när det lyser på honom. Jag hade lyst upp i halsen. Oj. Jag är nere. Nej, jag är nere! Vänster, vänster, vänster av mig. Det blir helt vanligt nu ju. Wow! Öppna halsen då. Huvudet eller? Nej, jag skjuter det. Jag skjuter det alltså som du snackade. Ja. Nej, jag är nere. Hon stönar. Whoa.